Ett barnsjukhus i Kiev ska ha blivit träffat i det ryska flyganfallet på måndagsförmiddagen. Enligt ukrainska Kiev Independent ska över 10 explosioner ha hörts i huvudstaden, och på Telegram delas nu videos som uppges komma från barnsjukhuset som träffats. President Zelensky uppger att över 40 raketer avfyrats, och utöver sjukhuset ska också ett flerfamiljshus ha träffats bland annat. Även Dnipro, Krematorsk och Sloviansk har attackerats under måndagen, och enligt ukrainska medier ska minst 15 människor ha dött.